Allihopa. Hej tjena, hur läget? This is Welch ASMR. Hej D. Du, hej, hej du. Så, ikväll vill jag göra en video, en historia på svenska för dig. För att hjälpa dig att somna. Nästa historia. Den här videon är mycket, mycket avslappnande. Okay. Vad är det värsta som kan hända när man har precis slutat jobbet och äntligen är på väg hem? Det är att bli fast på arbetsplatsen. Vad är ännu värre än att sitta fast? Med den arbetskollega man tycker allra minst om. Precis så skulle dagen sluta för Eva-Marie. Det var fredag. Hon hade precis fått lön och hon hade stämt träff med några vänner senare samma kväll. Jag har läst den här också. Sedan gymnasietiden och kände varandra väl, så ingen hade blivit särskilt förvånad när de publicerade
publicerade på Facebook att de skulle gifta sig. Ett stort bröllop hade känts onödigt och istället använde de pengarna till att boka en resa till Las Vegas i USA. Där de gifte sig med Elvis som vigselförrättare. Som vittnen hade de endast haft två av sina vänner som bodde i Nevada. Och sedan hade allt varit klart. Vissa hade tyckt att de var lite galna. Andra hade blivit upprörda över att de inte fick vara med. Men Alice och Tommy hade fått precis det bröllopet de hade drömt om. Nu stod de alltså inför ett nytt och stort beslut. Och ett beslut som skulle komma att förändra hela deras liv igen. Ämnet kom först på tal när de satt i tv-soffan en kväll efter att ha delat på en flaska billigt vin. Men det skulle väl vara mysigt. Tommy såg bitjande på sin fru. Känner inte du också att det är dags nu? Oj, mumlade Alice och log. Är du säker? Det vet ju att jag alltid har velat ha en. Jo, det är sant. Det kanske är dags att utöka familjen. Alice blinkade lydigt med ena ögat och Tommy flög upp ur soffan med ett skrik. Han gjorde en liten dans tvärs över vardagsrumsgolvet och han viftade så mycket med armarna så att han nästan slog ner vinflaskan från bordet. Försiktigt, Tommy. Gapp skrattade Alice. Ta det lugnt. Jag är lugn, svarade Tommy och kastade sig tillbaka i soffan. Jag är bara väldigt glad. Jag vill verkligen det här. Du inser väl att det kommer ta ett tag innan vi blir tre i familjen. Jo, jag vet. Tommy nickade, men vi kan väl i alla fall påbörja processen, så att säga. Alice tittade honom rakt i ögonen. Han hade sådana fina ögon som om hade fallit för redan första gången de träffades. När de båda var bara 16 år gamla. De hade nästan krockat med varandra i dörren till klassrummet. Alice hade tappat sina böcker och Tommy hade tappat hackan. De visste inte själva hur det hade gått till. Men redan där så visste de att det skulle bli en dag. Nu satt de alltså i sin alldeles egna lägenhet. Ett gift par. Och planerade för framtiden. Det kändes så fixat. Och trots att de redan hade hunnit fylla 24 år så var det inte förrän nu de började känna sig vuxna på riktigt. Det är klart att vi kan. Alice gav Tommy en puss på kinden. Jag älskar dig. Du vet du vad. Jag älskar dig också. Ingen av dem kunde sova ordentligt den natten. Och många tankar snurrade runt i deras huvuden. Var de verkligen redo? Det kändes så. Och när Alice hade pratat med sin mamma tidigare på kvällen så hade hon hållit med. Hon hade blivit alldeles överlycklig och sagt att det verkligen var på tiden.
hennes mamma höll med. Ja. Då var det nog rätt beslut trots allt. Alla visste dock att Alice och Tommy inte ville gå den vanliga vägen. Utan att de ville göra en god gärning samtidigt som de utökade familjen. Det fanns redan så många och skyldiga små liv som behövde en familj. Alice och Tommy ville adoptera. God morgon. Alice vaknade av att Tommy petade henne på axeln. Där satt han klarvaken i sängen bredvid henne. Han hade ett stort leende på läpparna och var rufsig i håret, precis som han alltid var när han vaknade. Vad är klockan? Alice blinkade förvirrat. Tommy tittade på väckarklockan så sängbordet. 6:56 och 46. Varför väcker du mig så här tidigt? Jag tänkte att vi kunde börja med våran ansökan redan nu. Ibland kunde Alice vara lite grinig på morgonen, men hon kunde bara inte vara arg när hon såg hans uppspälta ansiktsuttryck. Han såg nästan ut som ett barn på julafton. Hon satte sig upp i sängen och sträckte på sig. Okej då, sa hon sömnigt. Hämta datorn då. Här. Han satte datorn i hennes knä. Jag förberedde lite medan du sov. Jag ser dig. Tommy hade redan letat upp rätt hemsida för att ansöka och det första steget var att göra en intresseanmälan. Det fanns inga garantier för att de skulle godkännas eller få möjlighet att adoptera. Men de hade trots allt en fin liten familj att erbjuda. De hade tänkt på saken under flera år. Men nu kändes allt plötsligt så verkligt. Först fyllde de i sina namn, sin hemadress, kryssade i en ruta för att bekräfta att de var gifta och skrev att de båda hade stabil inkomst. Därefter ombads de berätta lite om sig själva och fylla i en ruta gällande eventuella önskemål. Önskemål, sa Alice fundersamt. Har vi några önskemål? Önskemål. Jag vet inte, svarade Tommy. Även han fundersam. Vad tycker du? Spelar det någon roll? Nej, inte för mig. Jag tycker att vi litar på adoptionbyrån. De vet säkert vad som blir bäst. Ålder då. Har vi något önskemål då där? De tittade på varandra och skrattade. De hade inga önskemål alls, såg de. Och allt de ville var att kunna erbjuda ett hem till någon som behövde det. Kanske gick de lite väl fort fram i åk med att de hade bestämt sig dagen innan. Men varför slösa tid genom att vänta? De var redo. De hade tillräckligt med pengar. Och de visste att de hade ett tillräckligt stabilt förhållande för att klara av ett sådant enormt ansvar. Nej, Alice drog fingrarna genom håret. Den som har menat att komma till oss kommer nog göra det också. Tror du inte det? Jo, det tror jag också. De följde i de sista fälten som krävdes och sedan var deras intresseanmälan redo att skickas. Då kände de sig båda plötsligt lite överväldigade.
skulle bli intervjuer, först via telefon och sen på ett lokalt kontor i stan. Och därefter skulle hembesök bokas in så att adoptionsbyrån kunde se att de var en lämplig adoptiv familj. Några garantier fanns inte. De kanske inte skulle bli godkända. Men att skicka in intresseanmälan kändes ändå som ett stort steg. Alice och Tommy var nästan ännu mer nervösa än vad de hade varit inför sitt bröllop. Är du redo? Tommy tog ett djupt andetag. Ja, är du? Tillsammans tryckte de på skicka. Och deras intresseanmälan skickades därmed iväg till adoptionsbyrån. De visste inte hur lång tid det skulle ta innan de fick svar. Men det spelade ingen roll. Det första stegen var taget. Alice och Tommy satt kvar där i sängen en stund, hand i hand, och försökte ta in allting. Nu var de nog ganska vuxna ändå, trots allt. Med nervösa blickar tittade de på varandra. Du är verkligen världens bästa fru, sa Tommy kärleksfullt. Jag har alltid velat ha en hund. Jag visste. Ja, vad kul. My kind of people. Sammanfattning av historien. Alice och Tommy träffades på gymnasiet. De blev ett par och de gifte sig i Las Vegas bara några år senare. En dag så sitter de i soffan och pratar om att ta nästa steg i förhållandet. Och de undrar om det kanske är dags för tillökning i familjen. Både Alice och Tommy vill adoptera och dagen efter så fyller de i en intresseanmälan på internet, vilket känns både vuxet och lite läskigt. De pratar om eventuella önskemål. De är inför adoptionen, men kommer fram till att de bara vill erbjuda ett hem till någon som behöver det. De skickar in sin intresseanmälan. Och det visar sig att det är en hund de vill adoptera. Legend. Som krävdes till ett enormt erbjuda. Ett hem till någon överväldigande. Hembesök. Thank you.
väsen. Sådana fina ögon. Krockat med korset. Tappat hackan, mouth hanging open, was flabbergasted. Yes.